Jeg behøver din hjelp. Hør du meg? Over. Jeg hører deg bra. Du har problem, forstår jeg. Over. Ja, ja, jeg ligger illa til. Jeg måtte herifrån og ta huset med meg. Du vet hva jeg mener. Over. Huset. Ja. Hoppas jag har kvar ritningarna. Jag tar med mig verktyg och kommer. Över. Kom så fort du kan. Klart slut. Jag förstår inte riktigt vad de pratade om. Låt mig se. Bertil sa att han ville